Golden Amber Probiotic Cleansing Balm från MPK är ju en lite fetare rengöring. Så när ni kikar här så ser ni att den här den är ju vacker som bärnsten som den innehåller. Men en lite fetare balm, så den här är perfekt när du har mycket makeup eller solskydd när det är sommar. Den här tycker jag är riktigt, riktigt härlig. Den doftar fantastiskt fint. Har du en fet hud så masserar du ut den här som den är. Och sen så tar du bort den, men har du en torr hud så kan du gärna fukta huden först och så köra den. Eller så gör du precis som du vill. Men när du adderar vatten så kommer den här att bli lite krämigare och lite mer mjölkig i konsistensen. Men så här ser ni, så är den eller så. Den här går också jättebra att använda som en deo, då den är pH-balanserande. Så kan du ha den som deo under armarna. Den går också jättebra att tvätta intimt med. Om du vill ha, säg att du har problem med svamp eller besvärligheter, så är den här riktigt, riktigt bra. Den här hjälper sebumproduktionen och den är också lite antiinflammatorisk, vilket gör att den är perfekt på en akne eller en irriterad hud. Så den här är en fin rengöring, antingen att använda bara den eller att du använder den först och sen en annan rengöring.